Hej och välkommen till Rudbecks gymnasiet och vård- och omsorgsprogrammet. Anders Hallman heter jag, rektor och ansvarig för programmet. Här kommer du möta en modern gymnasieskola med goda traditioner. Hej, jag heter Julia och jag går tredje året på vård- och omsorgsprogrammet på Rudbecks gymnasiet. När jag skulle göra mitt gymnasieval så visste jag inte vad jag skulle välja. Och då fick jag gå på elev för en dag här på Rudbeck. Och då insåg jag ganska snabbt att det var vård- och omsorg jag ville gå. Vi har 20 veckors praktik och det var på den praktiken som jag insåg att jag ville jobba med barn. Så jag kommer plugga vidare till sjuksköterska för att sen plugga till barnmorska efter att jag tagit studenten. Här på Rudbeck har vi ett elevhälsoteam som ger oss tillgång till skolsköterska, kurator, specialpedagog, speciallärare och SYV. Och det tycker jag är jättebra. Under våra 3 år på vård- och omsorgsprogrammet ingår det 20 veckors APL inom områdena äldrevård, hemvård, LSS och sjukvård. Så tar du doppar lite vatten så det är rent. Hittar du palliativboken? Nej, vänta lite. Ja visst. Hej, jag heter Agnes och jag går första året på vård- och omsorgsprogrammet på Rudbecks gymnasiet. Jag valde att gå vård- och omsorgsprogrammet eftersom att det finns så många valmöjligheter efter studenten. Du kan jobba direkt som undersköterska eller så kan du plugga vidare till exempel till sjuksköterska. Efter studenten så planerar jag att jobba som undersköterska för att tjäna ihop lite pengar. Men efteråt så tänker jag plugga till sjuksköterska för att senare bli onkologisk sjuksköterska. Sen kommer ni få smaka på lite näringsdrycker, bara för man ska veta vad det är man faktiskt bjuder på till patienterna. Och sen så kommer vi göra våra egen sån här drink till en kompis. Och tänk på det där med estetik och sådär, att det ska se fint ut och verka aptitligt och sådär. Mm? Hej, jag heter Mortesa. Jag läser vård- och omsorgsprogrammet sista år här på Rudbeck gymnasiet. Jag valde programmet eftersom jag gillar att jobba med människor. I framtiden vill jag fortsätta plugga till sjuksköterska och jag tycker att jag har valt rätt program och det passar mig. Jag lever. Så, jag känner som en riktig doktor när jag tar av mig det här. Goda nyheter, du har en puls. Skönt.